Hej och välkommen till Samhäll 1A1 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Här har vi en genomgång om ekonomi, vardagslivets ekonomi och juridik. Och bilder föreställer familjen Simpsons och det är väl centrum för mycket av den här typen av ekonomi vi ska titta på den här gången. Familjelivets ekonomi och hur det är att leva tillsammans juridiskt som gifta eller som sambo. Och hur det är att bo hemma och flytta hemifrån. Vad kostar det egentligen? Och hur fungerar det med skatt och sånt här? Inledningsvis tänkte jag bara för att skoja till det lite. Så tänkte jag att vi ska titta lite på det här. Nämligen glass då, som verkar ha. Som har lite ekonomisk betydelse idag. Jag tänkte att vi ska titta lite på vad glassarna har kostat genom århundraden. Bara för att piffa till det lite då. Och 67 menar jag. Förlåt, där jag föddes. Jag föddes 1967. Då har vi ganska låga priser på glass som ni ser. 1 krona för en glasspinne eller 50 öre. Och flyttar vi framåt till 1972 tänkte jag som ett lite speciellt årtal. För då hittar vi nämligen en GB Sandwich. De tillverkas ju fortfarande idag. Och vi har också Piggelin där. Så 50 öre för en Piggelin och 1 krona för GB Sandwich 1972. Så bläddrar vi framåt lite. Tänkte vi se hur priserna ändras genom åren. Och vi kommer här till 1980. 8 år senare så ser vi en förändring här kanske. Och då ser vi att en GB Sandwich har kostat 2,50. Så den har gått upp med 150% blir det väl då runda slängar om jag får gissa här. Och en Piggelin har gått upp till 1,30 på dessa 8 år. Också en dryg fördubbling då priset. Och bläddrar vi framåt till 1990 så ser vi också en förändring. Sandwich för 6 kronor. Det är ju en väldig ökning från 1972 då när det bara kostade 1 krona. Och en Piggelin 4 kronor. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Vi bläddrar framåt till 2000. Och vi har då en sandwich för 10 kronor. Så nu har vi en väldig 10 gånger ökning då från 1972. 1 krona gånger 10 blir ju 10 kronor. 10 gånger ökning. Och vi har en. Har vi någon isglass också? Piggelin 6 kronor. Typ samma pris där och inte ändrat så mycket. Fryst vatten med lite färgämne och smak kostar inte så mycket att tillverka kanske. Vi bläddrar framåt några år och så ser vi 2009. Jag hade ingen 2010 kanske. Ja, den dyker inte upp riktigt så bra. Så ser vi att en GB Sandwich kostar 14 kronor. Och en isglass kostar Piggelin. Står det 6 där. Jag tycker det ser ut som 6. Och vi bläddrar framåt. Så ser 2018. Där stannar av lite tyvärr. Så det är det senaste jag har. Och 17 kronor för en GB Sandwich. Det är också sanslöst kan man tycka. Och så har vi en liten isglass för Piggelin för 8. Så kan det gå. Vad är detta vi har sett nu då? Vad är det här för glassekonomi? Jo, vi har väl sett någonting som heter inflation då, att över tid så tenderar varor få ett annat pris då, och ett högre pris är ju då som inflation innebär. Och om det ska vi prata alldeles strax. Först lite annat. För att köpa glass vill man gärna ha lite inkomster, eller hur? Och vad har man för inkomster egentligen? Ja, då kan man tala om inkomst som hela lönen. Det är bruttolönen. Och nettolönen, det blir då när skatten är dragen, det som blir kvar.
som man nätt och jämnt överlever kan man tänka då, som en liten minnesregel. Och brutto då, det är ju brutalt mycket. Det vill man ju ha. Bidrag kan man ju få också, som, om jag tänkte jag ska titta lite på olika inkomster här då. Barnbidrag har vi ju upp till 16 och sen övergår det till studiebidrag från CSN. Upp till 20 års ålder tror jag, ungefär. Och studielån kan man ju också få när man pluggar på universitet. Och det handlar om lite drygt 10 000 kronor i månaden. Där en del är lån och en annan del är bidrag. 7 000 respektive 3 000. Bostadsbidrag kan man få. Det är behovsprövat och det får man via... Och det kan man testa då, för det tycker jag är lite kul om man kan testa. Så vi skulle kunna testa det lite enkelt här då. Vi går in på... vi går in på någon... Hej och hå. Då ska vi se om vi får det här att funka. Ja, jag var inne på GB Glass hemsida, men alla länkar var ju döda här, så att det var ju lite tråkigt. Men vi kan gå in på Försäkringskassan. För där kan man testa om man har rätt till olika saker. Och här är man ju, om man blir förälder och behöver vabba och sådär, så ska man gå in, så kan man få lite upp information om hur det fungerar. Men vi kan också titta på detta med bostadsbidrag. Om vi har tur så hittar jag det. Bostadsbidrag till barnfamiljer. Och det får man ju inte om man inte ber om det. Så då kan man göra kassakollen. Och så får man fundera på vad har man för inkomst. Och då kanske man är student och får på universitetet och får 10 000 i månaden. Och bostadsbidrag beräkna. Ni ser att det finns lite andra grejer, tandvårdsstöd och lite annat om du får barn och sådär. Så kan vara kul att kolla. Men vi tittar på, jag är under 29, men det säger vi att vi är då. Har du barn? Nej, du pluggar och har inte barn och du är 20 års åldern och går på universitet, säger vi. Och du har en boendekostnad på, jag kommer undan med 3400 kanske. Boendeyta, det kanske inte är så stort, men kanske 40 kvadrat. Och du är ensamstående och 10 000 i månaden så där. Det blir inte mycket. 0 kronor i månaden, eller? Nej, 0 kronor i månaden. Det var ju inte så roligt. Säg att jag har lite dyrare bostad, säg att den kostar 5 000. Kan vi få något då? Nej. Och ensamstående. Ja. Det är inte så lätt att få bostadsbidrag nu för tiden. Men testa gärna själv och med dina förutsättningar. Sänka lite då. Borde kunna få lite bidrag, eller hur? 8000. Vad händer då? Nej, fortfarande noll. Vad är det här? Ja. Så kan man testa i alla fall. Och testa gärna själv och se om du kan få något bidrag under vilka villkor du får bidrag. Och kolla gärna de andra bidragen om det är aktuellt för dig. Eller när det blir aktuellt för dig. Så det var behovsprövat då. Och socialhjälp kan man ju få om man inte har någon inkomst alls. Och det är ju en form av inkomst. Socialförsäkringar, ja, vi kan få föräldraförsäkring när vi får barn. Och då har man rätt att vara hemma med barn upp till 480 dagar. Så att man kan säga till arbetsgivaren, nu vill jag vara hemma med mitt barn. Och de är tvungna att acceptera det. Och man blir inte av med jobbet då. Och man får ett grundbelopp. 250 kronor per dag. Senast jag kollade, kan vara värt att kolla om det har höjts. Eller om, och då är det om man är arbetslös och får barn.
Då får man grundbeloppet. Men om man har barn, om man har jobb och får barn, så har man en sjukpenninggrundad inkomst. Och då kan man få 80% av sin lön. I de nivåerna får man 80% av sin lön då. Som man jobbar på McDonald's och tjänar 20 000 i månaden, så får man 20%, 80% av det. Och säg att det blir, jag kan inte räkna så här snabbt, men säg att det blir 16-18 000 kronor i månaden då. Så att man får i alla fall nära det man tjänar i vanliga fall. Så, tipset är, skaffar man barn så skaffar man jobb först. Arbetslöshetsförsäkring, A-kassa. Om man har varit med i ett år och jobbat. Ja, och då ska jag säga, ni arbetslöshetsförsäkring eller A-kassa då. Går man med i facket så är man automatiskt med. Men går man inte med i facket så måste man gå med i något som heter Alfa-kassan. Och det är också en aktiv handling här. Så man får inte A-kassa eller arbetslöshetsförsäkring om man inte försäkrat sig, så att säga. Så man har gjort det här aktivt då, precis som bostadsbidraget, och att man begär det då. Och då finns det lite olika regler, och de ändras lite vart efter. Och senast jag kollade, men ta inte det för sanning då, det är att man ska vara med ett år och ha jobbat då minst halva tiden. Då kan man få ut A-kassa. Men man måste aktivt vara med och betala den här försäkringen. Som det då är då. Så det är inget som man får automatiskt. Och inget som man betalar via skatten på det sättet. Utan man betalar den här avgiften till facket. Eller via facket. Eller om man då går med i Alfa-kassan utan facket. Pension kan man ju få. Det kan också vara en form av inkomst när man blir gammal. Och vi ska titta lite mer på det. Sjukpenning och sjukersättning, aktivitetsstöd och andra sociala stöd finns också. Så när man inte kan jobba så kan man få sjukpenning. Då får man också 80% av sin lön. Och det finns massor med regler kring det där. Ja, bidrag och socialförsäkringar. Sverige är ett välfärdssamhälle och som ger ekonomisk trygghet när man blir förälder, arbetslös, sjuk eller gammal. Och nivåerna på detta påverkas ju när man röstar. Röstar man blått så kanske man drar ner lite på det. Röstar man rött så kanske det blir lite mer generöst. Det är väl rimligt då, utifrån blå respektive röd ideologi. Hur vill du ha det? Och hur vill du rösta? Det är ju upp till dig i ditt val. Diskutera gärna med en kompis och pausa. Nu tänkte jag att jag ska titta lite på pensionen. Pension kan ju se lite olika ut. Det är ju tidigt för dig att fundera på hur du vill ha pensionen. Men kanske jag vill göra det. Vill jag ha en sommarstuga? Eller vill jag ha ett resande hem så här? Nu är det nog så att kanske att det är nog båten där som jag mer siktar in mig på, men då en liten större segelbåt kanske. Vad ska man göra på pensionen? Ja, man kan ju göra mer om man får bra med pengar, att man får en pension. Och många vet väldigt lite om pensionen, så här kommer en liten fördjupning. Alla medborgare sparar till sin pension genom skattesystemet då. Och från 63 kan man ta ut sin pension, men då blir den låg. Upp till 68 har man rätt att arbeta, behålla sitt arbete på det jobbet man är tills vidare anställd. Precis som man inte får kicken om man får barn, så får man heller inte kicken om man blir gammal. Jag kan ju gå i pension 63, men jag får ut så lite då, så tror jag att jag måste faktiskt jobba till 67 om det här ska fungera. Eller så tar jag ett sabbatsår när jag blir lite äldre. Vi får se hur jag gör och seglar. Pensionen består av tre delar, och det tänkte jag att du ska komma ihåg då. Det är
inkomstpension baserad på livsinkomst. Och vi har som skip. Och så kan man då spela lite på börsen med en del av det här. 2,5%. Så då får man placera det i olika fonder då. Men det är den vanliga pensionen. Inkomstpensionen. Sen har man från jobbet då via facket. Något som heter tjänstepension. Och det är otroligt fördelaktigt och viktigt. Så se till att ditt framtida jobb har bra tjänstepension. Kolla gärna det. Och så kan man ju ha privat pensionssparande och spara i fonder och på lite olika sätt då. Eller kanske köpa hus eller ha andra ägodelar som kan omsättas till pengar eller på andra sätt då, när man blir äldre. Eller åtminstone att man kan bo billigt när man blir äldre och få lite mindre att leva på. Jag ser till exempel framför mig att min månadsinkomst kommer att halveras om jag går i pension när jag blir 67. Och den blir ju ännu lägre än halva min nutida lön om jag går tidigare. Ni kan gå in på Pensionsmyndigheten eller Min Pension och kolla hur det fungerar. Och ja, frågan dök upp här. Vad vill du göra som pensionär? Flytta hemifrån innebär ju en del kostnader. Och om du bor kvar hemma och kanske har ett jobb, ska du då betala? Och hur mycket ska man betala om man ska ersätta sina föräldrar fullt ut? Det är ju inte säkert man måste det kanske, men om man vill det. Eller om de begär det. Flytta hemifrån. Exempel. Vad kan det kosta för 20-åring med egen inkomst att bo hos sina föräldrar eller ha eget boende? Så vi ska titta på den här kolumnen. Bo hos sina föräldrar. Vad det kostar föräldrarna om inte annat. Om man då skulle kunna ersätta dem med. Eller att ha eget boende. Och då kan man ju tänka sig att det är dyrare att bo själv. Och det blir det också summa. Hushållsutgifter är nästan 7000 om man bor hemma och 12000 lite drygt, nästan 13000 om man har eget boende. Hur räknar man då? Ja, räknar man ju hyra då. Så jag vet inte om du tänker att du ska betala hyra hos dina föräldrar då, men för ett rum då 2400 och eget boende, en hyresrätt någonstans 6000 i månaden. Oh, vad dyrt. Och sen lite utgifter man har då som hushållsel, vatten och avlopp, förbrukningsvaror och sådär. Och så finns det övriga utgifter. Förutom hemförsäkringen och allt vanligt då. Här är det också att man lagar mat hemma och då kan ni se vad det kostar att äta. Lite nästan 3 200 då. Det brukar vara så att killar äter mer faktiskt än tjejer. Så att då, det är väl en avrundad siffra mitt emellan då. Men det här då betyder också att man äter lunch 5 dagar i veckan. Då blir det 20 gånger på en månad helt enkelt då. Och det äter man ute enligt det här beräkningsexemplet. Det kostar 2000 kronor så det här är lite övriga utgifter man kan ha. Fritid, mobil, hygien, resor med kollektivt, trafik, medlem i fack eller A-kassa. Ser ni det här? 400 kronor, lite drygt, nästan 500. Så summa totala utgifter om man bor hemma då, om man tänker sig då, vad behöver man ha för att leva? Så behöver man tjäna mer än 12 450 då efter skatt. Och har man eget boende kan bli ganska dyrt, 18 000. Och därför är det ju väldigt fiffigt. Och det här är ju lite speciella siffror. Jag skulle vilja att du tittar lite på det här. Vad tror du? Behöver det vara så dyrt då att bo hemma eller bo borta då? Ursäkta, de här siffrorna har blivit fel här. Kan man göra något för att få pengarna att räcka längre? Eller kan man göra något för att få in mer pengar?
Hur kan man göra för att få budgeten gå ihop? Och tittar du på de här siffrorna så kommer du säkert se att du kan spara in massor på det ena och andra. Till exempel äta lunch ute 20 gånger per månad. Det låter ju väldigt dyrt och onödigt. Så det kan man ju spara in på. Och så kan man få ner de här siffrorna betydligt. Men det här är vad Konsumentverket har räknat ut att det kan kosta att bo hemma respektive bo eget. Mitt tips är också om man flyttar hemifrån att flytta ihop med någon så småningom för att kunna dela de här kostnaderna. Det är ju den bästa spargrisen man kan tänka sig. Så titta gärna på budgeten och fundera lite på vad har du för budget? Vad har du att leva på? Hur kan du få det att funka bättre? Skatt och ränta, överblick. Och när vi kommit hit har det gått 20 minuter. Jag tänkte att ta en liten paus här och så börjar vi om med del två om en stund. Herregud.